Ni får hänga med mig idag. Jag är på väg hem från min fastade cardio. Så det är dags för lite frukost. Sen idag är det typ cheat day nästan. Lite fiddy fiddy. Jag är ut med farsan till köpcentrum och fika lite grann med honom och ha det gött. Och sen ikväll så är det match. Eddie och Thor. Checka denna. Detta är Melano Tan. Vi hjälper till med att ge en solbränna. Det gör en massa annat också, så det är inte helt och hållet så simpelt. Men jag ska testa denna nu. Det ska också ge sjukt jävla mycket tryck i byxan. Om ni är nyfikna på att veta vad detta kommer göra för mig, så kommentera där nere så kan jag göra en video om det. Annars så håller jag det till mig själv. Jag kan göra en video och gå igenom precis hur detta kommer påverka mig. Och hur jag gör för att få min tan att bli så sexig som möjligt. Och om det ens funkar, det kommer funka. Nu sitter jag i bilen och väntar på farsan. Vi ska dra och fika lite grann på Nova Lund. På vägen ska jag även lämna kvitton för friskvårdsbidrag. Så lite nice med lätta pengar. Jag brukar gilla detta. Detta är standard på lördagar att jag och pappa åker till Nova Lund. Går lite grann i butiker och fikar. Nu har du hunnit bli kväll. Jag har städat hemma, lagat mat åt mina föräldrar och gjort sånt som man borde göra. Jag ska ta och tanka en energidryck och sen ska jag dra till gymmet och träna rygg. Perfect.
Nej.